Nu ska vi titta hur man löser en ekvation där man har x i båda lederna, alltså både på vänstersidan och högersidan. Vi börjar med att försöka göra oss av med de här parenteserna genom att vi multiplicerar in talen i dem. Och då blir det 5 gånger 12 är 60, 5 gånger x är x, så det blir minus 5x där. 7 multiplicerar vi in i parentesen, då blir det 7x, och så 7 gånger 4 är 28. Nu behåller jag parenteserna här för säkerhets skull, så att jag inte tar bort dem för tidigt. Och sen tittar jag om jag har något minustecken framför någon parentes, för då kommer jag behöva byta tecken i parentesen när jag tar bort den. Det har jag faktiskt inte här. Här har jag inget tecken alls framför, så den här parentesen kan jag ta bort utan problem. Här har jag ett plustecken framför, och det betyder att jag också kan ta bort den utan att göra något speciellt. Då blir det så här, likadant fast utan parentes. X ska det stå här förstås också. 7x plus 28 eftersom jag multiplicerade 7 med x. Då fortsätter vi. Då kan vi samla ihop de här x:en lite, de här två x-termerna. 8x minus 5x är ju 3x. Plus 60 är lika med 7x plus 28. Nu har vi ju x på båda sidorna. Och då kan det vara bra att ta bort x:en. Då vill vi ta bort x:en på någon sida. Och då är det lättast att plocka bort där det finns minst x. Så här finns det 3x och här finns det 7x. Då gör vi så att vi helt enkelt har skriver minus 3x där, minus 3x där. Då blir det ju 3x här, minus 3x, de kommer ut varandra. Så att då har jag bara 60 kvar här. Och 7x minus 3x är ju 4x, så jag har 4x plus 28 här. Nu vill jag bli av med 28 här så att jag får 4x ensamt. Då tar jag ju minus 28 och vi skriver det lite smått där. Minus 28 där också. Då har jag 32 kvar. För 60 minus 28 är 32. De här två plus 28 minus 28 tar jag ut varann. Så att jag har bara 4x kvar. Och nu dividerar jag bara båda leden med 4 för att bli av med 4. Och då har jag ju x ensamt på ena sidan och 32 delat med 4 är 8. Sen brukar jag göra så att jag vänder på det och skriver att 8 lika med x, då är också x lika med 8. Att vi skriver åt det hållet. Det spelar egentligen ingen roll, men det ser lite snyggare ut tycker jag.